Harry Karlsson. Han kom som ett yrväder en aprilafton och hade ett höganäskrus i en svångrem om halsen. Stig fram, Karlsson. Då ska det strax bli kaffe. Stig fram, vet jag. Stig fram. Jo, jag tackar, ja. Guttor, och välkommen till bys. Och du kallar mig Tokia Rundqvist. För så heter jag bäst. Ja. Ja, vad tycker du om den? Mor, du tror aldrig vad jag säger, men du får väl se. Du får väl se. Och bjud på sup så tar den själv tre i lön, den jävla. Då ska du hålla den till mig, Norman. Skulle jag någon gång tänka på att gifta mig, så skulle det vara med någon som har förstånd och sinnelag. Jag vet inte hur jag ska uttrycka det här, moster. Därför kan jag inte se någon annan råd än att vi gifter oss. Han brukar annars inte visa sig förrän fram på nyåret. Det är bara Karlsons minnen efter Ida som ska ut på backen. Det är så långsamt han kommer med. Back! Jag ska visa dig, ja, vem som är herre här i huset än. Ut på dig! Professor, hur är det att vara här i Norden på vintern? Oh, mycket bra, mycket bra. Men jag kiser så riktigt mycket. Vem fan är det som drar upp en täljer och stör den heliga akten? Sommaren var förbi. Nu kom snö. Luften var svart. Snöflingorna var gråa som malar. Solen var ändå det käraste. Jaha, här är Karlsson. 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 Karlsson är inte riktigt klok. Har du någon sett till Karlsson? Han gick ut efter Klara till lagon. Moster borde ta över sig något. Han är vass ikväll. Karlsson! Nu är jag där. Det är du. Jag vet. Ta stora pappersbrevet. Lägg det på änden. På julaftonsmorgonen var Madame Karlsson död. Vad tar du nu till, pojk? Va? Jag är ingen pojk nu mer. Jag är bond på Hemsö. Och du är undantagsman. Känn går öppen. Nu är det slut med oss. Vi kasar sprid för livet! Lämna min efterflod! Var och en för sig och Gud med oss! Och till Rouge i sin egen eka let den nya herren till hemsöken. Sina drängar rosäggen. För att styra egen farkost över det nyckfulla livets låsiga fjärrar och grön sörja.